med börjar som: Så sant vi äger ett fädernes land, vi ärvde det alla lika, med samma rätt och med samma band för både arma och rika. Och därför vilja vi rösta fritt som förr bland sköldar och bågar, men icke vägas i köpmäns mitt likt penningen påsar på vågar. Vi stridde gemensamt för hem och här, och våra kuster förbrändes. Ej herrarna ensamt grep på sitt svärd när varnande vårdkast tändes. Ej herrarna ensamt segnade ner, men också herrarna strängar. Det är skam, det är fläck på Sveriges baner att medborgarrätt heter pengar. Det är skam att sitta som vi har gjort och tempel åt andra välva, men kasta stenar på egen port och tala ont om oss själva. Vi tröttnat att blöda för egen dolk, att hjärtat från huvudet skilja. Vi vilja bliva ett enda folk, och vi är och bli det vi viljat.